Snart är det dags för säsong 7 av Tea Party och här ska ni få höra vad några av alla tusentals nöjda tittare säger om programmet. Dra Tea Party igång igen? Ja, ja. Jag trodde de hade lagt ner. Eller det kanske var Malou som lade ner. Ja, inte lätt från sjuksängen, Niklas. Jag tror vi har något citat till, va? Det är inte direkt dåligt, men det är... Ja, det är... Sa Henrik det där? Okej, men jag tror vi har några röster till. Varför frågar du mig? Jag spelar inte ens golf. Panelen är i alla fall bra. Johan, jag vet inte. Det känns som att han kör på i samma hjulspår hela tiden. Men vad är det som händer? Jo, men vi har sparat det bästa till sist. Tea Party, det är väl ungefär som en golfrunda. Fullt av besvikelse. Jag tycker Tea Party är skitbra. Premiär 14 februari.